efter debatten mellan presidentkandidaterna belyste Trump hur bra det gått för honom. Mätningarna som Trump tog upp efteråt visade på en klar seger. Problemet var bara att siffrorna inte kan stämma. We're getting polls that show 92-6, 88-11, and we're having a lot of great polls that just came out. Totalt landade procentsatserna på 98 respektive 99%. The worst poll that we've had was 71 that I see. 71% to like 24 or 25. Lite senare tog han upp ytterligare en mätning som inte heller gick ihop. All I do is say the truth.